Jag tror att bäst heter. Nej, det är gott. Han menar gott. Han känner inte. Jo, men Det är god. att man är en huvudskott. Ja. Goder. Here we go. Here we go. Set position. Ready for takeoff. Solid shit there. Solid shit Jag there. kan snabbt och köra med oss. Man ser set position. Har vi just akkurat slaver till herrar? Ja, du kan inte. Nej, du kan bra. Oh. Så det blir kanske shit man nu. Det är inte mat efter. Jo, det ska bara bruka fältsen till samma mat så kullingar eller också. Ja, men hur så gör det? Du har klickat det. Jag ser inte det jag klickar. Lägga skrift. Nej, det är inte perfekt alltså. Ja, så måste välja också annat Joe. Guide klickar det inte. What? Åh, och jag nu du ska det är inte tar så bitcha. Tar går inte gärna. Okej, sån vattner. Ja, nej, hin fältsen vid dvärgarna ner och vanliga fältsen. Kunde bli nuttigt. Jag hade konverterat det till fucking här. Signas då. Oopsie. Ja. Första spel i spel och jag fuckar John. Nu blir jag nöjd John. Du bajtar mig att det och inte fucking flyta. Så round the bay it. Don't tell me what to do. I will tell you what to do. Esserino. Ja, spela. Dun, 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 dun. Esserino. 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 Age of F-burn. Okay, Ted, jag är klokare. Ja, vi aktar igen. How can you mess with me? Du hade åten, du butter. Åh nej, tog 2 roundar börjar vi. No. Shit. Jag börjar med 2 med döden och det blir det här och det är fucking backfree ever då. Fuck lite scouts Jesus. Hallå inte så next fucking Jesus. Är det en dödsen nu? Ja. Du kör bara Jesus som vinner, va? Det han låter så nära någon. Det är på man säger. Aj man. Oh. Okej, Levi. Jo, okej, du rätt. Han låter synd bara. Så man så inte man mig. Bro, gänga ut vatten, nu vet man. Vi då kan gänga vattnet. Ja. Test them real good. Dräpa han lika, pita om lever åter om 3 dagar. Minns det crossfesten? Det är den som rycker. Nej, det står. Get it? Då drev jag en av mina raudorna. Ifan Jesus. Jesus! Moses. Moses. Hey! Hey man. How you doing? Ow! No! Don't about that. I don't want to hurt you. Baby, don't hurt me. Du syntar du ska för helvete. No! Kan du köta det?
No! Nej, men if you give it. Oh yeah, that's his whole thing, am I right? Yeah. Now if you'll excuse me, I have to save the Jews. Yeah. Don't you say them. Men jag säger du är inte tiny. Men Hesen, han Moses. Moses. Vi är fucking Jesus och Moses. Ja, jag är en här, ja. Andreas, vi look like. En som match kan göra till Jesus. Han fäller bara det ansvarsklart. Wow. Hette är några fittar apor som jag har. Jag är nog så glad för aporna så. Nice monkeys you have. Åh nej! Det är Levi Jesus! No! Det är så amatör! Det är så amatör! Not again! Sir! Jag störde en chauron! Han är priceless. Jesus! Det var på man. Så bara han upp. Hoppade bara det. Okej, Jesus 2. Jesus 2. Du trappade den äckna viner. Du trapp mina vänner. Du trappade Jesus! Well, okay. Fair enough. Jag tar upp bara runt tacklarna. Ja, du borde säga att jag vill leva. Du fucking sacrificed din Joe där. Glad that just sent that learn to the sacrifice där. Ja, jag fyller ju ett moslån. Alltså, skulle spela till. Jag har inte funnit basen till det här Andrias, men jag har funnit 2 relics. Jag hade nog sagt så på alltså. Nu hade man spela. Nej, alla banan. Fuck off the furry as well. Fucking jet animals. It's so cool. Dräp med fucking Jesus. Alltså värd är inte foretold. Alltså, annars skulle jag inte att... Ja, krossfästas. Hienon och... Ja, hienon. Det är hans här prophecy här. Jesus, du förstår inte jag fucking hienon appen och allt möjligt. Hey man. Hey man. Just Moses passing through. Kan du säga det? Det kräck vad är med. Okej, sätt gärna välkomstkommitté. Oh no! No! You should save Moses! Jag tycker inte det var Moses. Han är så bjärka gott spark. No! Kid Brad jagar böger. Kom här. Det är en Moses! No! No. Det lägger. Det är alltid Andrias. Andreas, what the fuck? Wait for Andreas. Oh, I missed the net. Oh, how Wait, cute. good. Ja. Vad vi gör? Ja. Andreas. Jag ser fint. Ha. Så det blir det. Ja. Nej, men jag byggt en 20 vägar och de bara som kommer 20,000 torn atlastandes och massa freaking helt. hoarder. Du är en turtler. Och så är jag en gigastor. Turtle! Jag är en gigastor häst här, då sa en pasta honom. Och jag äter för alla på tycker vi honom. No! Jag spär fattar neckna balls. Till människor. Get it, the mythical creatures. Ikke Age of Mythology. Ta brukar mest köret. Dåkuk. Men det är liksom Alltså, är bara en Jorah vinner, okej? Ja. Alltså, Moses, han gjorde just det, men inte en slanka. Han är furry ice så.
Just slanka is here fur. Slankish furry. Nej. Etla där. Da. Vi får lägga googla det. Yeah. Furry snakes. Vad gör vi? Vad gör vi? No. INWIR. Kan jag inte lösa ut där? Okej. Screw you, Asper. There's yes to say there, come on! Give me a break.